Hej och välkomna allihop till Humanismens dag 2008. Vi konkurrerar ju med mycket gott väder idag, så därför så är jag hemskt glad att se att så pass många har kommit i alla fall. Christer Sturmark heter jag, ordförande i Humanisterna. Och vi har ett spännande program idag. Jag ska alldeles strax lämna över till moderatorn för dagens seminarium. Men det är rätt naturligt att Hedenius står i fokus för Humanismens dag 2008, eftersom det är hans 100-årsjubileum idag. Så vi kommer tala mycket om Hedenius, tro och vetande då och nu, och också dela ut Hedeniuspriset, vilket vi ju gör varje år, inte bara på Hedenius 100-årsjubileum. Det kommer vi också göra idag. Och sen satt vi och funderade när vi planerade det här seminariet. Vilken fråga skulle Hedenius med kraft och energi kastas in i idag om han levde och var aktiv i debatten? Och vi insåg att det skulle naturligtvis vara debatten om kreationism och intelligent design. Så därför kommer vi också idag få ett föredrag om just kreationist- och intelligent design-rörelsen. För vi tycker att det är i Hedeni anda, utan tvekan. Hemskt kul att ni är här, och jag kommer nu att lämna över för praktiska detaljer och presentation utav programpunkterna till Humanisternas förbundssekreterare Staffan Gunnarsson. Dagens program, det har vi lagt upp på det sättet att de inledande 2 timmarna kommer ägna sig åt ett seminarium just om Hedenius och tro och vetande då och nu. Och därefter tar vi ungefär en halvtimmes paus, och sen mot slutet så har vi alltså Hedeniusprisets utdelande i år och en punkt just om kreationism och intelligent design då. Och vi beräknar att sluta ungefär 4:15 då. Sedan, för de medlemmar som är intresserade, går det alltså att delta också på middag ikväll, som då är efter 17:00. Det kan man anteckna sig för utanför här också, om ni inte har gjort det nu under pausen då. En liten praktisk fråga där också, det är det att det går tyvärr inte att ha någon kaffeservering i detta hus nu, beroende på att den här restaurangen som har funnits här, de har ju nyligen haft renoveringar så i huset, och den är inte öppnad nu. Så att vi har inte kunnat få fram det, därför får man i så fall, om man vill ha något mellanmål idag, kila ut i någon kiosk eller så i den pausen då, mellan 2:30 ungefär. Okej. Ingmar Hedenius, han föddes 5 april 1908. Och det är alltså därför vi har 100-årsjubileum i år. Vår lokalavdelning i Uppsala hade ett seminarium i anledning av det här redan just då, 5 april. Förbundet på riksnivå har inte tagit upp det förrän just nu då. Och vi uppmärksammar Hedenius i samband med Humanismens dag, alltså nu istället. Hedenius mest uppmärksammade bok är ju snart 60-årsjubileum på också. Den kom ut 1949, tro och vetande. Och det var så att när vårt förbund bildades för knappt 30 år sedan, så var också Ingmar Hedenius med där. Det var en del kontakter med honom just i starten, och jag tror det var så att han var medlem i förbundet, men han gick ju bort ganska snart efter det. Han dog 1982, så han har inte spelat någon roll i vårt förbunds historia, men som inspiratör har han ju varit viktig, och många har dem väl som en slags husgud, om nu ateister kan ha det. Hans fru däremot var medlem också längre. Hon levde väl fram till, kan det varit 99-2000 någonting sånt där, och hon var medlem, och jag mötte henne själv ett par gånger på några årsmöten i slutet på 80, början på 90-talet. Och förbundet har också alltså hedrat Hedenius sedan år 2000 genom att just dela ut det här priset då i hans namn. Och för att få veta mer om personen Ingmar Hedenius och vad han faktiskt gjorde. Det finns ju många faktiskt fördomar om honom i debatten, och en del kritiker av honom kanske snedvrider bilden en del. Men jag hoppas att vi kunna få en objektiv bild, varken hyllande eller överdrivet kritisk, utan en ganska rättvis bild räknar jag med. Utav en professor i idéhistoria som har skrivit en mycket gedigen och läsvärd biografi om Ingmar Hedenius. Så då vill jag välkomna nu Svante Nordin från Lund. Varsågod.
Ja, det jag tänkte säga handlar om Ingemar Hedenius som person och med viss koncentration på tro och vetande debatten. Ingemar Hedenius var son till en läkare, överläkare i Stockholm. Han tillhörde en släkt, Hedenius, med ganska djupa rötter i först i Uppsala traditionen och sedan i Västergötland. Hans farfar Per Hedenius var medicinprofessor i Uppsala. Fadern Israel Hedenius var läkare, mycket framgångsrik sådan. Kunglig hovmedikus med mera i Stockholm. Så att bakgrunden där för Hedenius är väldigt högborgerlig. Och det finns ett starkt inslag av antiborgerlig revolt i Ingemar Hedenius radikalism. Hans kulturradikalism som ju var mångfacetterad, mångsidig, inte enbart gällde kristendomen, kyrkan och religionen utan många andra saker. Samtidigt så fanns det ju en mer eller mindre frivillig trohet mot familjetraditionen. När allt kom omkring så föll detta äpple inte så långt från familjeträdet. Också Ingemar Hedenius blev så småningom professor i Uppsala. Han blev också inspektör för Västgöta nation, precis som hans farfar hade varit. Båda deras porträtt hänger bredvid varandra på Västgöta nations nationshus i Uppsala. Han vantrivdes väldigt mycket med sin barndom. Detta högborgerliga hem, mycket konventionellt, mycket också kristet, men på ett konventionellt sätt. Han har skrivit en självbiografi som egentligen bara går fram till studentexamen, som handlar om hans barndom och hans pubertet. En mycket sårig pubertet. Han beskriver där sin enorma depression och vantrivsel i barndomshemmet. Trots att föräldrarna var utomordentligt snälla och hyggliga personer, så vet man kan förstå rent objektivt. Han hade de bästa ekonomiska förutsättningarna. De hade varit mycket gott ställda. Så vantrivseln kommer ur någonting annat, ur en sorts syrefattighet eller instängdhet i denna miljö, kanske en kärlekslöshet. Det verkar inte som att han hade någon vidare relation vare sig till fadern eller till sin mamma. Han talar om studentexamen som befrielsens dag, om lukten av liljekonvalj som hängs i krans runt hans hals som en sorts tecken på befrielse. Han säger till mig att det har bara hänt honom en enda avgörande sak i hans liv. Det är när han tog studenten och slapp bo kvar hemma hos föräldrarna i Stockholm och kom till Uppsala. Så att där måste de flesta av oss minns väl sin studentexamen, men vi kanske inte betraktar det som den helt avgörande händelsen i vårt liv. Men Hedenius gjorde alltså det, och det måste man ha i minnet när man försöker förstå hans revolt. Han verkligen revolterar mot allt det som föräldrarna hade stått för, samtidigt som han på ett paradoxalt sätt är bunden till det, som jag sa. Den första revolten, den sker i Sören Kierkegaards anda. Han revolterar mot vanekristendomen, den konventionella kristendomen hos mamma och pappa, med husandakter och diverse sådant, kyrkogång, och genom att säga att ja, men föräldrarna tar ju inte kristendomen på allvar, inte som Sören Kierkegaard. Sören Kierkegaard lär ju ut vad kristendomen egentligen går ut på, och den unge Ingemar anklagar då sin pappa för att han inte säljer familjens alla tillgångar och ger till de fattiga och i den stilen.
Men sen kommer han till Uppsala. Vad gör han då? Han ska bli teolog förstås. Och hur ska man förbereda sig för att bli teolog? Jo, det finns ju två saker man bör läsa då. Grekiska förstås, för att kunna läsa grundtexterna. Och filosofi för att ha en smula förberedelse för teologistudierna. Men det visar sig att båda de här studierna är katastrofala ur den synpunkten att de befriar Ingemar Hedenius från kristendomen. Han talar om hur han studerar grekiska. Man läser Platon, den är underbara, upplyste, rationella författare. Man läser Nya testamentet, som Ingemar Hedenius tycker är en förmörkad, vidskeplig skrift. Dessutom läser man den i en krigsupplaga som luktar ammoniak, medan Platon läses i en upplaga som luktar gott. Det bidrar till Ingemar Hedenius frigörelse från kristendomen, åtminstone enligt vad han själv påstår. Men ännu mer fatalt förmodligen är att han börjar studera filosofi. Och då är det på Axel Hägerströms och Adolf Fahléns tid, deras regim i Uppsala filosofi. Och de är ju båda anti-idealistiska och helt befriade från religiösa dogmer eller religiösa övertygelser. Hägerström har visserligen, han kommer från ett prästhem och har en sån bakgrund, men hans filosofi för honom bort ifrån all sorts dogmatisk religiositet. Och det där bidrar säkert, den filosofiska kritiken, den filosofiska rationalismen bidrar till att befria Ingemar Hedenius helt och hållet ifrån kristna teologiska föreställningar. Så han hoppar av teologbanan och ska istället bli filosof. Därmed kommer han på sätt och vis ur askan i elden, eftersom filosofi och filosofiämnet i Uppsala på 30-40-talet är ett sannskyldigt inferno av akademiska intriger av värsta tänkbara slag. Och i Uppsala så står en ständig fejd mellan ej mindre än tre olika filosofiska fraktioner som är varandras totala, absoluta och oblidliga dödsfiender. Och som ägnar hela sin tid åt att förgöra varandras akademiska karriär. Det där leder till att Ingemar Hedenius disputerar i Lund för att undfly Uppsala klimatet. Han disputerar i Lund, fast det är, där bråkar filosoferna också, så det är inte till stor hjälp egentligen, på en avhandling om George Berkeley med Fahléns så kallade dialektiska metod. Jag ska inte gå in på djupare på detta. Hur som helst, han lyckas bli docent och sen efter kriget 47 så blir han professor i praktisk filosofi i Uppsala. Så han lyckas. De här striderna lägger sig och Hedenius får stöd av en finländsk filosof och filosofiprofessor som heter Eino Kaila, en logisk positivist som gillar Hedenius och tycker att han är bättre än alla andra svenska filosofer. Han blir professor, men det märkliga är att vid det laget så har Ingemar Hedenius mer eller mindre tröttnat på filosofin. Han har då speciminerat hårt. Han har skrivit en doktorsavhandling, han har skrivit en docentavhandling och han håller på under kriget med att skriva. Ja, han har skrivit en bok som heter Om rätt och moral, som handlar om, kommit på Tidens förlag, som handlar om moralfilosofi, om Hägerströms värdenihilism, rättsfilosofi. Togs mycket väl upp av de unga juristerna och rättsteoretikerna i Sverige. Den är faktiskt riktad polemisk mot hans egna lärofäder i Uppsala, mot Axel Hägerström och mot Wilhelm Lundstedt. Så där är det en helt ny front han öppnar.
Och han bekämpade dem, något som Kaila gillade. Och det är hans första populära skrift. Den är mycket läsvärd. Om ni har minsta intresse för moralfilosofi eller för rättsfilosofi, så läs Ingemar Hedenius om rätt och moral. Den kom i en pocketupplaga sen på 60-talet. Oförändrad, utom att pluralis i verben ändrades till singularis och så. Så rekommenderas. Men han fortsätter med rättsfilosofi, men tröttnar mer och mer på filosofi överhuvudtaget. Och egentligen så är Ingemar Hedenius insatser i filosofin från det att han blev professor obetydliga. Han skrev inte särskilt mycket filosofi. Han gjorde inget försök att skicka artiklar till Journal of Philosophy eller Mind eller ens Teoria. Han var inte det. Han tröttnade. Och istället ägnade han sig åt kulturjournalistik och åt religionskritik och andra saker. Han skrev ju också en diktsamling. Han tröttnade på den akademiska filosofin, och när han väl hade blivit professor var han inte längre tvungen att hålla på och specificera. Vad gör han då istället? Ja, det finns ett roligt brev från Ingemar Hedenius till en av hans allra bästa vänner, Johannes Edfelt. Om man tittar förresten på vilka Ingemar Hedenius umgicks med, så finner man att han i allmänhet undvek professorsumgänge. Det fanns några Uppsala professorer och någon enstaka lundensisk filosofiprofessor som han stod ut med överhuvudtaget. Men de flesta av sina professorskollegor bråkade han med och ogillade eller föraktade. Och det gällde inte minst hans ämneskollega i Uppsala, Konrad Markvåga, och Kofferten kallad i Ingemar Hedenius intima korrespondens. De var som hund och katt genom årtionde efter årtionde på grund av bristande personkemi, för de tänkte precis likadant i filosofin. Obegripligt varför de aldrig kunde samsas. De var inte ens med på tavlan till varandras festskrifter, vilket är ganska anmärkningsvärt. Nåväl, vilka umgås han med? Jo, han umgås med konstnärer och författare. Han söker ett litterärt umgänge. Johannes Edfelt, Harry Martinsson, Gunnar Ekelöf, Rabenkel, Jan Fridegård, Vilhelm Moberg. Alltså hela rangrullan där för den svenska panassen under, och i viss mån den finländska, finlandssvenska under de här åren, hör till Ingemar Hedenius umgängeskrets. Bror Hjort, som han bodde granne med i Uppsala. Exet. Många andra. Han söker sitt umgänge i helt andra kretsar än de konventionellt akademiska. Och hans verksamhet under årtionden på Dagens Nyheters kultursida gör också att han bidrar till att han upprätthåller den ställning som kulturpersonlighet och kulturkändis som han erövrade 1949 när han gav ut Tro och vetande. I ett brev till Johannes Edfelt under kriget så säger han att nu är jag så le på filosofin, jag tror jag ska strunta i det och istället göra något roligt, till exempel kasta mig över teologerna. Och så beskriver han teologerna som han säger, de är slaktfärdig boskap, de går med slaktmaskarna på. Det räcker att någon smyger sig fram och trycker på knappen, så, och det är vad han ska göra. En ganska brutal metafor, kan man tycka. Men det fanns en sanning i detta. Och den sanningen var nog att Svenska kyrkan under en period och under kriget hade åtnjutit en sorts borgfred. Alltså så länge det
utrikespolitiska klimatet var bistert och sedan under krigsåren så slöt man upp kring de svenska traditionerna. Också socialdemokratin som satt i regeringsställning gjorde detta, och man ansåg inte att det var läge för att fullfölja någon gammaldags antikyrklig, antiteologisk linje av den typ som hade funnits i den tidiga socialdemokratin. Utan den svenska kyrkan åtgjuter den här borgfreden som etableras. Men så fort kriget tar slut så är det också slut på denna borgfred. Och då höjs det röster inom den intellektuella socialdemokratin. Viktor Svanberg till exempel, litteraturprofessorn och andra, som tycker att nu är det dags att göra upp med kyrkan och med kristendomen. Samtidigt precis efter kriget så händer det något annat som ändrar debattvillkoren för svensk kulturdebatt rätt så mycket. Och det är att Herbert Tingsten, professor i statsvetenskap i Uppsala, fullständigt oväntat, för hon själv åtminstone, blir chefredaktör för Dagens Nyheter. Och Herbert Tingsten är ju en naturligtvis en superintellektuell, en akademiker, en person som överhuvudtaget inte finns i svensk press någon riktig motsvarighet till i dagsläget, men som Bonnier-familjen då anser lämplig att utnämna till chefredaktör för Sveriges största morgontid. Och Tingsten har ambitioner. En ambition är att han vill skapa en levande kultursida som han tycker har funnits tidigare. En annan ambition är att föra fram en kulturradikal kritik. En liberal kulturradikal kritik av en typ som inte heller har funnits tidigare på i Dagens Nyheter. Det drabbar kungahuset och monarkin som avhånas i regelbundet återkommande ledare av Herbert Tingsten. Men också kyrkan och prästerna. Han skickar ut medarbetare som ska lyssna på en viss söndag på vad prästerna säger i predikstolen med, och det rapporteras sen med förödande utfall. Och han skriver kontrakt med Ingemar Hedenius att Ingemar Hedenius mot goda ekonomiska villkor ska skriva så många kulturartiklar varje år. Och det blir ytterligare ett incitament för Ingemar Hedenius att verkligen ta itu med den här boken som sen efter många fördröjningar och omarbetningar kommer ut 1949. Man har ibland påstått att Hedenius väntade med att skriva Tro och vetande tills han blev professor av säkerhetspolitiska skäl. Och han brukade själv säga det, för han tyckte om att framställa sig själv som machiavellisk. Men i själva verket så planerade han den boken redan betydligt tidigare, vilket korrespondensen med Bonniers förlag visar. Det som drog ut på tiden var nog omarbetningar. Han ville verkligen ha boken, den skulle vara litterärt utformad också på ett mästerligt sätt. Det var ett fälttåg mot teologin och kyrkan. Och det gällde att få de där olika trupperna uppställda på det rätta sättet redan före slaget, och att bestämma marschordning och marschhastighet för de olika kolonner han förfogade över. Så det var en väl genomtänkt, väl disponerad bok. Och den visade sig också extremt effektiv. 49, sommaren 49, den långa heta sommaren har någon beskrivit den som i svensk religionsdebatt. Det blir, den ger upphov till den mest intensiva debatt kring religionsfrågor som kanske någonsin har förts i Sverige. Och där egentligen alla svenska teologer av någon betydelse, alla svenska biskopar med någon mer framstående ställning deltar. Plus en lång rad andra svenska kulturpersonligheter, från Carl Wennberg till Kardemumma.
Hedenius skrev en uppföljare som heter Att välja livsåskådning som kom 1951. De två böckerna är det man ska titta på. De innehåller tillsammans det som sades i den debatten. Varför blev det sån uppståndelse? Jag själva, hans kritik mot kristendomen, hans underkännande av kristendomens sanningsanspråk, den kritiken hade väl i och för sig inte gett upphov till en så intensiv debatt, skulle jag förmoda. Han granskar skälen för att tro på Guds existens och underkänner dessa skäl. Han formulerar ett postulat som går ut på att man inte ska tro på någonting som det inte finns förnuftiga skäl att tro på. Och han drar slutsatsen att eftersom det inte finns några förnuftiga skäl att tro på Guds existens, så kräver den intellektuella moralen att man inte gör det. För honom är sanningsfrågan det är helt avgörande. I och för sig talar han också om religionens skadeverkningar och kristendomens skadeverkningar och sådana här saker. Men det är liksom sanningsfrågan som är det viktiga. Han är ju trots allt filosof. Antingen är kristendomen sann och då finns det liksom ingenting att be för. Då bör man tro på den, även om den skulle ha skadeverkningar. Eller också är den inte sann. Och då behöver man ju inte tro på den, även om den skulle ha de mest välsignelsebringande verkningar. Ungefär det är åtminstone Hedenius grundhållning. Det är sanningsfrågan som är avgörande. Han diskuterar själens odödlighet och säger att för fram de vanliga biologiska, hjärnfysiologiska argumenten mot tron på att vårt medvetande kan överleva den fysiska döden. Han diskuterar framförallt hela rättfärdiggörelseläran, helvetesläran, läran om de eviga straffen som han finner förvirrad och motsägelsefull och dessutom avskyvärd, etc. etc. Men det som Hedenius säger rent religionsfilosofiskt, det hade väl inte gett upphov till en så omfattande debatt. För att även om det är skickligt formulerat och även om det är originellt på vissa punkter, särskilt i hans resonemang om intellektuell moral, så var det ju saker som har ältats genom årtusenden. Skälen för emot Guds existens, det är inte så lätt att komma med något nytt om det som inte är, såvida man inte kommer med något som är fullständigt vansinnigt. Men nya rationella argument för emot tror jag är svåra att komma på. Det gjorde inte Hedenius heller. Så det var inte det som gjorde att det tog hus, utan det förhållandet att Ingemar Hedenius ägnar halva den där boken åt ett personligt angrepp på alla de mer framstående svenska teologerna och de mer framstående svenska biskoparna. Han tar in dem för rakning en efter en med namns nämnande och förgör dem då rapt och effektivt. Han underkänner deras anspråk på teologernas anspråk, teologiprofessorernas anspråk på att bedriva vetenskap i någon som helst mening av detta ord. Och lägg märke till att 1949 så trodde man ju fortfarande att det fanns något sånt som vetenskap. Sen dess har ju postmodernister och andra demolerat den föreställningen. Så att idag tror jag Hedenius har varit ute i ogjort väder. Men på den tiden så trodde man ju att det fanns något sånt som sanning, förnuft och vetenskap. Och det utgår Hedenius ifrån. Han diskuterade egentligen inte särskilt mycket. Han bara utgår ifrån att det finns något sånt. Och så att när han ställer teologerna inför skranket, så är det bristen på sammanhang, logik, reda, förnuft och vetenskaplig hållning som han förebrår dem. Och han går igenom deras teologiska apologetiska resonemang med den knivskarpa logikens och också med den överlägsna retorikens hjälp. Han är en bländande stilist. Han är specialist på att titta på invektiv. Han var aldrig så glad som när han kunde komma på något riktigt smaskigt och nytt invektiv. Och den förmågan använde han kanske ibland lite väl mycket i sina uppgörelser med teologerna. Han talar om biskopscirkusen och han kan bli...
De är pösmunkar och till och med lusarslen i värsta fall. Han är mycket hård i sina personomdömen. Ibland väldigt rolig. De träder upp till försvar då. De kan inte göra mycket annat. De blir apostroferade, de blir nämnda med namn. Deras hela verksamhet underkänns. Speciellt finns det en skola inom den tiden, svenska teologi, som Hedenius inriktar sig särskilt mycket på. Och det är den så kallade Lunda-teologin med bjässar som... som Nygren eller Aulén eller Ragnar Bring. Två biskopar och en teologiprofessor. Biskoparna före detta teologiprofessor. Med en oerhört stark ställning inom svensk teologi. Framförallt i Lund givetvis, men också i Uppsala. Och deras teologi, deras apologetik gick ut på att det inte kunde finnas något sånt som en tro- och vetande debatt. Alltså att hela motsatsställningen mellan tro och vetande är chimärisk, att det vilar på ett totalt missförstånd att tro att det skulle kunna finnas något sånt. Alltså poängen är inte att tro och vetande, att det inte finns en motsättning mellan tro och vetande, utan poängen är att det skulle inte kunna finnas. Alltså att själva idén om möjligheten av en sån motsättning är felaktig, därför att den förutsätter att man har uppfattningen att den kristna tron är en teori. Att den gör anspråk på att utsäga någonting om den fysiska verkligheten. Att den är en konkurrent till vetenskapen och vetandet. Och det är deras apologetiska linje att hävda att så inte är förhållandet. Att man måste skilja mellan det ateoretiska religiösa meningssammanhanget och det teoretiskt vetenskapliga meningssammanhanget. Och där går Hedenius till attack och han formulerar någonting som han kallar det religionspsykologiska postulatet, som går ut på att religionen bland mycket annat också innehåller någon sorts kärna av försanthållande. Alltså att man inte kan vara kristen utan att hålla vissa saker för sanna, till exempel att Gud existerar eller att det finns en själ som överlever kroppens död och annat. Och där kommer han in då på de verkligen religionsfilosofiska spörsmålen. Hans bok blev en stor försäljningsframgång. Jag tror den såldes i 15 000 exemplar eller något sånt, vilket är ganska storstilat för en bok med religionsfilosofiskt innehåll och som var oändligt mycket mer än vad Bonnius hade trott. De hade kanske tänkt sig 2 000 exemplar eller någonting i den stilen. Hedenius blev på kuppen en rikskändis och dessutom en förmögen man. Han kunde köpa en sommarstuga, ett fint 1700-talshus utanför Katamasvik på Gotland för honoraret. Helt omöjligt med dagens beskattning skulle jag säga. Men på den tiden så var det, kunde man göra det. Teologerna måste gå i svarsmål och de misslyckas kapitalt, vågar jag påstå. Ni får gärna invända. Fast i den här församlingen kanske jag inte hittar dem som, som säger emot mig. Men det finns andra som gör det. Johan Lundborg till exempel, som har skrivit en stor och intressant och välskriven bok där han försöker försvara teologerna utan framgång så vitt jag kan se. Men det finns alltså en aktuell diskussion verkligen. Peder Thalén som också försöker försvara teologerna på ett ganska konfist sätt tycker jag. Men ändå också en doktorsavhandling. Ja, jag tycker inte att de lyckades. Men anledningen till att de misslyckas var väl inte i och för sig att man inte hade kunnat svara en del på det Hedenius sa. Det finns så småningom teologiska svar som är mer framgångsrika i mina ögon
kanske inte helt och hållet framgångsrika, men som ändå liksom träffade rätt, som träffade poängen med det som Hedenius sa. Men det tycker jag inte att man gjorde då 1949. Varför inte? Varför gjorde man så dåligt ifrån sig? Ja, dels så var Ingemar Hedenius överlägsen retoriskt, stilistiskt. Han var festlig och skarp, och teologerna var grötiga och trista och lite pompösa. Men en annan sak var den att Ingemar Hedenius under kriget så hade han tagit till sig den nya moderna analytiska filosofin från Russell och Moore och Cambridge-skolan, som tidigare hade varit ganska okänd i Sverige och inte minst i Uppsala, där Hedenius lärofäder och Hägerström och Fahlén inte alls tog något intryck av denna analytiska filosofi. Och det gjorde att Hedenius angriper problemet med en splitt ny uppsättning av filosofiska argument, alltså en ny filosofisk arsenal som han i hemlighet har mobiliserat under kring. Och det där vet hans motståndare inte om. De begriper aldrig det. De fattar aldrig från vilket håll han angriper dem. När de ska kontra så tror de att han fortfarande är Uppsala filosof. Och de kommer dragande med Fahlén och Hägerström och så där. Och Hedenius bara avfärdar det där, säger jag tror inte ett dyft på Fahlén och Hägerström. Så att ni vet, om man blir beskjuten och inte vet varifrån skottlossningen kommer, så är man ju i ett besvärligt läge. Om man blir angripen och inte vet vem fienden är, så är det ganska knepigt. Man är klart taktiskt underläge. Och det måste man nog säga att teologerna var i den här debatten. De blev överrumplade och de lyckades aldrig komma över denna överrumpling helt enkelt. De förstod inte riktigt vad det handlade om. Och det kan man läsa om i den här boken, Att välja livsåskådning, som är väldigt rolig. Han svarade om på ett väldigt festligt sätt. Så att det här var en triumf och för Ingemar Hedenius. Och det är väl inte fel att säga att han ägnade resten av sitt liv åt att försöka upprepa triumfen med tro och vetande, men att han aldrig lyckades. Alltså, han skrev aldrig en bok som väckte tillnärmelsevis lika mycket uppmärksamhet. Han fortsatte att vara en kändis under hela sitt liv, men han var aldrig i centrum för debatten lika mycket som han var sommaren 1949. Han gjorde några intressanta försök att upprepa succén som ledde till framgångar, men inte alls lika stora framgångar. Det ena var en debatt som han väckte bland med en bok 1960 som heter Om dödshjälp och andra essäer. Alltså, han kör igång en diskussion om dödshjälp, om svårt sjuka och av sin sjukdom plågade människor ska ha rätt att dö genom att behandlingen avbryts, eller genom aktiv dödshjälp, kanske genom självmordskliniker eller på något annat sätt. Han ger sig in i den där debatten och får somliga med sig. Det bildas ju en förening för dödshjälp. Men han får också väldigt mycket mothugg. Och han får mothugg inte bara bland traditionella kristna, utan också inom den nya vänstern, där många associerar dödshjälpspläderingen med nazismens eutanasiprogram och liknande. En av hans främsta motståndare blev professorn i praktisk filosofi i Stockholm, Ofstad, Harald Ofstad. Och de som tidigare hade varit mycket goda vänner blir dödsfiender. Det ironiska är att Hedenius genom sitt sakkunnigutlåtande hade hjälpt Ofstad mot hårt motstånd att bli professor i Uppsala. Och han brukade skriva om att han väntade sig att få 100 extra år i skärselden av det skälet. Han ångrar sig alltså bittert och skriver några mycket festliga satiriska artiklar där denne
Ofstad skildras under det vackra namnet Astolf Nollbom. Professor Astolf Nollboms göranden och låtanden granskas i några festliga artiklar av Ingmar Hedenius. Det andra försöket han gjorde att komma igen, så att säga, det var en bok om helvetesläran som kom kring 70, där han granskar den kristna helvetesläran och underkänner den. Den blev, kan man väl säga, en flopp på det viset att den avfärdades med en axelryckning. Det finns inga präster längre som tror på helvetesläran, det var väl ungefär vad Lars Gustafsson skrev, att ja, men helvetesläran har väl varit en som har uppnått 4 års ålder genomskådat. Ungefär så. Man tyckte att han sköt på, öslade kryt på döda hökar. Å andra sidan, om man ska säga någonting till försvar, så är det ju faktiskt så att det där är en väldigt intressant bok. Alltså alldeles oberoende av dess relevans i den aktuella debatten, så är det en väldigt intressant granskning av vad som står i Nya Testamentet. För Ingmar Hedenius, som älskade grekiska och som verkligen läste Bibeln, som fan läser den, kanske ni vill säga. Vi vet ju att fan läste Bibeln verkligen, för han citerade den i evangelierna. Och teologerna säger att fan läste Bibeln med gott förstånd, fast med ett felaktigt sinnelag. Och något liknande skulle kunna sägas kanske om Ingmar Hedenius. Men faktum är att han läste Bibeln, han kunde vad som stod där. Och hans exegetik, hans vad han läser ut om den urkristna helvetesläran är faktiskt väldigt intressant. Åtminstone för den som har något religionshistoriskt intresse. Men som debattinlägg floppade det hela. Och i själva verket så är väl Hedenius utveckling som kultursides matador lite tragisk, på det sättet att han har en väldigt stark position, en verkligt viktig röst under Tingstenperioden. Han har till och med en sorts uppblomning i början av 60-talet, när många av de unga svenska författarna tillhör hans umgängeskrets. Det gäller inte bara Lars Gustafsson, det gäller Sven Lindqvist, det gäller Sara Lidman, det gäller många andra. Men från 65 så sker ju ett plötsligt skov i den svenska. Från dag till annan så förvandlas hela det svenska kulturklimatet. Lika totalt som om ni tänker er när man tittar ut genom fönstren den första snöiga vintermorgonen och inte känner igen någonting. Ungefär så snöar det svenska kulturlandskapet över någon gång i mitten av 1960-talet. Då kommer den nya vänstern och tar över. Och då är det marxismen som gäller, och då är det kommunismen som gäller. Och allt det som Hedenius hade stått för, det avfärdas som antingen i största allmänhet bara bakom, eller direkt som reaktionärt. Och det som är bakom då, det är att diskutera religionen och kyrkan, och så, som man tycker är teologin, som man tycker är, ja, man säger inte emot, men man tycker det är ointressant. Här har vi de stora frågorna som gäller imperialismen och det koloniala förtrycket och så. Det är bourgeoisiens herravälde, kapitalismen, och ja, det är det man ska diskutera. Det andra är att hålla på med ordensväsendet, det är bara löjligt. Som Hedenius gjorde, han skrev beska artiklar mot ordensväsendet, och det kom honom. Det var en
oväsentlig debatt. Och sen på den andra punkten där han ansågs reaktionär, det var att han försvarade demokratin och han försvarade gentemot kommunismen då. Och han försvarade väst gentemot öst. Han försvarade, såg den fria världen som den fria världen och den andra världen som den ofria. Och så att han tar väldigt, väldigt klart ställning i den där konflikten på ett helt annat sätt än vad den nya vänstern gjorde. Så plötsligt på Dagens Nyheters kultursida under Olof Lagercrantz och på många andra håll så betraktas Hedenius som reaktionär. Och det är den roll som han minst av alla vill ha. Han har alltid betraktat sig själv som en vänsterman. Han har betraktat sig själv som en utmanande kulturradikal som står på barrikaden mot etablissemanget. Och att nu betraktas både som reaktionär och förlegad och en hopplöst stenålders gammal gubbe och så, det tyckte han inte om. Den slutgiltiga förmjukelsen kom när han erbjöds att skriva i Svenska Dagbladet. Han hade en trogen Uppsala-lärjunge, nämligen Leif Carlsson, som ju under många år var kulturchef på Svenska Dagbladet. Och när Hedenius motades ut då av maoisterna på Dagens Nyheters kultursida så erbjöds han av Leif Carlsson att istället skriva i svenska, vilket han inte gjorde. Men han hamnar alltså i en motsättning mot den nya unga generationen och det gör honom bitter. I hög grad bitter. Så det finns en bitterhet och en vresighet i mycket av det han skrev. Blir man bitter så blir det ju lätt så att man, då är man ofta inte så rolig längre. Alltså om det goda humöret försvinner i ens polemik så det hjälper inte att man har rätt. Hur mycket rätt man än har så får man inte rätt. Därför att elasticiteten i den polemiska verksamheten försvinner och formuleringsglädjen försvinner. Och så är det väl lite grann med en del av det som Ingemar Hedenius skriver under sina. Samtidigt så måste man ju säga att hans arrogans som man kan kritisera, som många har kritiserat, han var ju en man som var alltid totalt övertygad om att han hade rätt och att alla som tyckte något annat hade fel. Han tvivlade aldrig på sin egen intelligens eller sin egen briljans. Och man kan kritisera honom för det. Samtidigt så måste man ju säga att just detta är nog en förutsättning för moralisk courage. Om man inte tror att man har rätt. Om man inte tror att man är överlägsen de här lusarslena som tycker något annat. Då orkar man inte stå på sig. Det må gälla Torgny Segerstedt under kriget eller Herbert Tingsten eller Ingemar Hedenius. Han hade den här dubbelheten, han hade arrogansen. Men han hade också det moraliska modet att när det blåste utav bara den mot honom så stod han fast. Han var ingen opportunist. Han vände aldrig kappan efter vinden. Utan han stod för det som han en gång hade blivit övertygad om var det rätta och det riktiga. Tack. Väldigt intressant att få den här bakgrundstextningen för fortsatta samtalen här och diskussionerna. Innan vi går in på ett lite mer panelsamtal här då så ska vi ha ytterligare ett par reflektioner runt Hedenius och bägge ska framföras av tidigare Hedenius-pristagare faktiskt. Till att börja med förra årets mottagare av den här utmärkelsen. Välkommen upp på scenen P.C. Jersild. Ja, som jag berättade när jag stod här för ett år sedan och fick motta detta fina pris så är jag tillräckligt gammal att komma ihåg när den här boken kom ut 1949, för då var jag 14 år. Och vi hade den boken hemma hos oss
i vårt kristna hem. Jag kanske bara ska ta upp en sak som jag sa då, som jag fortfarande tycker är intressant, att det var ju en del kristna som hejade på Hedenius, därför att i min familj så trodde man på Bibelns bokstav, precis som det står, va? Och man hade böcker som hette till exempel "Och Bibeln hade rätt" och såna här saker, va? Det vill säga att man i efterskott kunde bevisa att allting som står i Bibeln faktiskt är sanningar. Men den utvecklingen var ju inte den som Lunda teologer och kyrkan hade sysslat med under tidigt 1900-tal, därför att det finns ju en relativism som vi hörde i den här teologiska kristendomen i Lund och Uppsala. Det vill säga att man relativiserar och går ifrån bokstavstroendet. Och det tyckte man ju i min familj var förskräckligt, att några präster i början på seklet påstod att helvetet inte existerade, utan att det var, skulle uppfattas symboliskt. Det var ju helt tokigt. Och därför så tyckte man det var bra då att här kommer en filosof med högt status och tar de här biskoparna och de andra i örat för att de inte är bokstavstrogna längre. Så att min tidiga bild av Hedenius är på det viset kluven. Sen så kom han att betyda mycket för mig under tonåren. För det var när jag var 14 år som jag började fjärma mig från kristendomen, vilket ledde till hårda uppgörelser med min far som var bibellärare och alltså trodde på Bibelns bokstav. Jag är ju inte någon idéhistoriker, utan jag närmar mig ju Hedenius som amatör, kan man säga. Men det är klart att han sönderfaller, så att säga, i ett antal olika Hedeniusar, kan man väl säga. Det är som fackfilosof, och där har vi ju hört att han kroknade ju ganska tidigt. Han var ju faktiskt ganska så ung när han blev professor, och sen kunde han ju göra som han ville, va? Men jag tycker att hans två andra roller kanske är intressantare för mig, och det är hans publicistroll i Dagens Nyheter. Dagens Nyheter upplevde ju en verklig storhetstid då, när Tingsten kom och blev chefredaktör och knöt till sig inte bara Hedenius utan en lång rad andra verkligen betydande skribenter, som så småningom Lars Gyllensten och Ulf Lind och så vidare. Så det här var ju naturligtvis en härlig tid när en tidning kunde vara ledande på det viset, som sen aldrig har blivit fallet igen. Och sen kommer ju då den här vänstervågen som jag minns mycket väl då, eftersom jag själv skrev i DN och det här praktiskt taget över en natt att Hedenius och farbröderna, så att säga, blev satta på hyllan helt enkelt. Men det var också så att han kom ihop sig med andra skribenter på kultur under den här guldåldern. Jag vet att Lars Gyllensten har skrivit en mycket elak satir om Hedenius, där han kallar honom för professor Habilius. Och den här sommarstugan som vi hörde om, där professor Habilius hade skrivit en bok och tjänat ihop pengar som han genast köpte sig en fin sommarstuga för. Så att de var inte eniga inbördes, de här herrarna. Sen tycker jag ju att han då har varit väldigt intressant i sin syn på till exempel Kierkegaard, som ju, det är lite konstigt det här att Hedenius tycks kunna påstå då att Kierkegaard är den största författaren, nordiska författaren under 1800- och 1900-talet. Och Ture Stenström, som är litteraturvetare, han höll ju ett föredrag om det här i Uppsala i våras och menade att Hedenius såg Kierkegaard som konstnär, inte som någon slags sanningssägare. Och därför kunde han alltså ta till sig Kierkegaard utan att behöva ta ställning till att Kierkegaard verkligen var en kristen person till 110%. Ja, vad har man då? Vad betyder Hedenius idag? Liksom, vad ska vi ha honom till, så att säga? Och han är naturligtvis en inspiratör och en symbol fortfarande. Och man kan ju fråga sig vad han skulle
om han nu levde idag och inte var 100 år utan 50 år, vad skulle han så att säga tycka i dagens läge var intressant att ta itu med? Ja, kyrkan finns ju inte längre i den form som fanns 1949, utan vi har ingen statskyrka längre. Och ja, jag skrev idén att jag tyckte att den drake som Hedenius drog i härnad mot, den har väl snarare blivit ett sällskapsdjur. Det vill säga att mycket av kyrkan har naturligtvis en stor spännvidd, men väldigt mycket av Svenska kyrkan har ju övergått till ja, framförallt sysslar man med kristerapi och såna här saker. Va? Man är någon slags kuratorer med sorgkant kanske. Och det är väl bra på många sätt, men det gör ju att det är inte så mycket att slå på, va? Om man nu skulle vilja göra det. Utan det religiösa fältet ser ju ganska så annorlunda ut. Va? Dels så är det då den här mjukare kristendomen, och det är en mysticism som kan låta väldigt mjuk och fin och så, men som är väldigt svåråtkomlig när man försöker prata med de mystiskt kristna. Man kommer liksom inte, det går inte att säga så mycket om det. Å andra sidan så har vi då privatreligion som är new age och liksom vad fan som helst, va? Och den är inte heller så, finns liksom ingen samlad pricktavla att ge sig på. Men sen finns det då naturligtvis det som är den stora förändringen i det svenska religiösa landskapet, och det är ju att det är ju inte Luther som har monopol på kristendom längre, utan vi har en stark katolsk kyrka som ju är väl så fundamentalistisk på många sätt och vis. Och vi har då många muslimer som har kommit till Sverige och som naturligtvis har tagit med sig sina religiösa föreställningar, och en del av dem är ju dessvärre ganska så fundamentalistiska. Men vi har ju det finns en rädsla i den svenska kulturvärlden att det är lite farligt på något sätt. Vi måste tänka på att det är inte bara då att utmana de här muslimerna utomlands som inte gillar danska teckningar av Mohammed, utan det är också att om man diskuterar islam idag så blir man väldigt lätt framställd som att man är invandrarfientlig och att man ska kunna få vänner inom obskyra partier. Alltså det här tycker jag är en svår och krånglig diskussion, och ändå tycker jag att man måste ta den, därför att det är ändå så att det är svenska lagar som ska gälla, och där ingår faktiskt någonting som heter tolerans, va? Och tolerans tycker inte fundamentalister om, men vi lever i ett samhälle som sätter toleransen väldigt högt, och det måste vi hålla på. Sen finns det då andra saker som religiösa friskolor och sånt som jag inte tror att Therese skulle kunna tycka om. Men jag vill bara innan jag slutar ta fram ett område som intresserar mig särskilt, och det är den medicinska etiken som ju är väldigt aktuell. Och där är det faktiskt så att den första läkare som man kan kalla för att han verkligen var medicinetiker, som hade den utbildningen och bakgrunden, han heter Clarence Blomqvist. Och han var psykiater och han disputerade för Hedenius och var legitimerad läkare och filosofie doktor på den här avhandlingen. Och han kom att inleda då en ny era, kan man säga, i svensk medicinsk etik, som tidigare var väldigt kristigt influerad. Det är den visserligen fortfarande, men den var liksom nästan bara kristen på 50- och 60-talet. Det var de kristnas monopolområde helt enkelt. Och där har ju då Hedenius tagit ställning i en fråga som nämndes här, och det är eutanasifrågan. Alltså dödshjälp. Om det ska vara så att man som tänkande människa som får antas förstå sitt eget bästa, att man ska ha rätt att anse att man får be om hjälp när plågorna på slutet, om de skulle bli allt för jävliga. Och den diskussionen har ju, den står och stampar hela tiden, va? Den tycks inte komma någon vart. Men där tycker jag att Hedenius, åtminstone för mig, har varit en inspiratör, att han tog itu med det här och att det bildades då den här föreningen som numera heter Rätten till, inte till vår död, utan till en värdig död. Sen kan man naturligtvis då diskutera
hur den här religionskritiken ska gå vidare. Vem, om man tar utgångspunkt från humanisterna, vem är våra fiender? Vilka ska vi slå på? Vilka ska vi liera oss med? Va? Det är möjligt att vi ska liera oss med K.G. Hammar och de här lite mjukare kristna. Fast då får vi ju acceptera att de tycker det de tycker. Va? Och jag tycker det där faktiskt är en ganska svår fråga, hur man ska ställa sig till människor som är religiösa men på samma gång är ganska så toleranta, för att kunna ta itu med det som är den stora faran, och det är ju alla former av fundamentalism. Tack. År 2005 så var det Lena Andersson som mottog Hedeniuspriset. Och nu ska hon reflektera lite grann om Hedenius också. Varsågod. Ja, här var det blött. Ja. Tack för det. Ja, jag ska ta hjälp här och lite mer lärda herrar innan jag snart. Men inte bara dem utan de där också i böckerna här. Jag tror det är fascinerande med Hedenius att en människa faktiskt kan ändra på saker och ting. Man kan göra skillnad i ett helt debattklimat i ett land. Det är ju lite skrämmande att tänka på eftersom man inte gör det då. Men det går tydligen. Utan Hedenius tror jag inte att jag skulle ha hört som jag hörde i onsdags i en diskussion i Lund om religion och hur religion och demokrati går ihop i dagens läge. Det var en broderskapare som sa att religion är en konstform. Det var vad det var för honom. Han var oerhört odogmatisk, som ni förstår. Religion är en konstform. Och ska betraktas som sådan. Men sen efteråt så frågade jag honom, men tror du att Gud finns eller inte? Jag fick pressa flera gånger, alltså, för det var inte en relevant fråga liksom, eftersom det var en konstform. Men till slut så sa han, ja, jag tror att Gud finns. Och han liksom upprepade trosbekännelsen på något sätt. Och då tror han ju att Gud finns, och då kan det ju inte vara en konstform bara. Och här tycker jag att man hamnar hela tiden i detta moras när man diskuterar, särskilt med ljummet kristna personer. Därför är det ju mycket lättare för oss att prata med fundamentalister. Vi förstår ju varandra på något sätt. Precis som Hedenius och... Vänta lite till. Jag ska lägga de här böckerna här nämligen. Vi förstår varandra därför att vi båda tror på att sanningen finns. Och de tror att de religiösa urkunderna är sanna. Och det gör det ju hela betydligt lättare att diskutera. Jag hade en annan upplevelse med det här programmet om Jesus jag gjorde i radio för några år sedan. Så var jag ute och reste en del och pratade om Jesus och mitt program. Och då träffade jag en teologistuderande som före debatten sa, ja, men du vet, det där har ju ändrats så mycket nu sedan Hedenius. Han trodde ju att det fanns en sanning och så där. Det där har ju ändrats sedan dess. Och hon framställer detta som något faktiskt. Som att bara för att språket om sanningen har ändrat sig, vilket ju är fallet med postmodernismen, det är ju bara en språklig fråga. Så var det som att hon också ansåg att det inte längre fanns någon sanning heller, eller någon verklighet. Så att han var förlegad enligt hennes synsätt. Därför att man visste bättre nu. Och det där tycker jag var fascinerande. Så när
när slaget är förlorat, gör om verkligheten, gör om språket som betecknar verkligheten, gör om tankarna så att de handlar om sig själva istället för en observerbar verklighet, och gör om själva sanningsbegreppet. Men man har lyckats väl, tycker jag, med den ambitionen. Idag är det faktiskt, som jag uppfattar debatten, är det humanisterna som får, och humanister och ateister som får försvara, som får höra att de är tondöva, fundamentalistiska, alldeles för tvärsäkra. Alltså det som är luddigt och suddigt står på något sätt, har mer, åtnjuter högre respekt på något underligt vis. Men när jag då läser Svante Nordins utmärkta, fantastiska bok, den här Ingmar Hedenius, en filosof, och hans tidigare, jag läste den när den kom ut, men jag tittade lite i den igen nu då. Och då inser jag att det är kanske inte så himla mycket som har förändrats egentligen, så att det är nog bara att kämpa på. De där stridigheterna kommer väl alltid att finnas, att några vill behålla luddet och suddigheten. Och därför att, ja, man, så kan man säga om man är lite elak, men man kan också hävda att livet, det är inte så konstigt att folk blir religiösa egentligen, för att livet är ju svårt, och det hjälper inte att man har läst Richard Dawkins när man har ångest och sådär, och vet hur gammal jorden är. Det är helt oväsentligt. Om man då kan tro på Jesus och få ett stöd av honom, så är det klart att det kanske är en tröst då, och det är väl det handlar om mycket. Men till exempel så kritiserade Carl Wennberg Hedenius då, enligt den här boken, med att han inte delade Hedenius oinskränkta tillit till multiplikationstabellen. Och det är ungefär så man ska kunna få höra idag också. Wennberg ville försöka formulera en sorts tredje ståndpunkt i frågan om religionen, med risk att skällsordet halvkristen skulle läggas till halvkommunist. Hos dem hade sanningsbegreppet fått inslag av myt och psykologi samt underordnats den andliga erfarenhetens gåtfulla lagar. Över både trons och vetandets invändningar står hos dem människans hörsamhet mot den inre synen. Wennbergs synpunkter har här citerats inte på grund av deras klarhet eller filosofiska slagkraft, utan därför att de förefaller mig symptomatiska, skriver Nordin alltså, för en typ av betänkligheter som säkert fanns hos många, inte minst hos kreativt verksamma diktare och konstnärer. Och det här är vad vi har fortfarande idag alltså. Deras svar dikterades inte av omsorg om kyrkan eller den officiella kristendomen, men de reagerade mot vad de hos Hedenius uppfattade som allt för dogmatiskt, tvärsäkert och oförstående inför det andliga livets problem och våndor. De ville undvika det allt för entydiga ställningstagandet och på så vis skapa ett frirum för privat funderande kring livsåskådningsfrågorna. Detta var överväganden som Hedenius i andra sammanhang inte var alldeles okänslig inför, men som han knappast accepterade när de i försmädlig ton framfördes av Wennberg eller de andra, eller andra som han tyckte illa om. Under rubriken De pryda fritänkarna togs Wennberg i upptuktelse tillsammans med bland andra litteraturprofessorn Olle Holmberg och kåsören Kardemumma, vilka också gjorde inlägg i debatten. Där ironiserar Hedenius över de pryda fritänkare som i grunden inte tror mer på kristendomen än han själv, men som vägrar ta ställning till kristendomens sanningsfråga. Griper sig dock en broder i otron an med just den frågan, skriver Hedenius, försökande en rationaliserad, rakt på sak gående framställning av de allra naturligaste skälen för otrons ståndpunkt, då blir man nästan chockerad. Fy baj, och vad nu då? Och så här låter det ju, precis så här är det, går diskussionen än idag mot den som tydligt tar ställning i de här frågorna. Och det är otroligt konstigt. Och så har vi fått in en till komponent då med, när det gäller islam, som P.C. Jersild var inne på här. När det gäller islam så blir det ännu mer komplicerat. För att då måste man vara väldigt försiktig, och det kopplas ihop med invandrarfientlighet. Och spåren förskräcker ju efter de här attentaten vi har sett, och mord på Theo van Gogh där Theo van Gogh får skylla sig själv, och liksom det är stämningen i debatten.
Och där, där får vi aldrig tröttna eller vika oss. Det är en verkligt skrämmande och viktig fråga det där. Och också med Mohammed-karikatyrerna och det här med att man ska ta överdriven hänsyn till religiösa känslor, men som stöds av intellektuella, och det är fullständigt obegripligt. Jag skulle vilja läsa en liten snutt till av någon som kanske tillhörde de där pryda fritänkarna då. Det är Willy Kyrklund som i Mästaren Ma. Den handlar väl skenbart om olika kineser, men jag vet inte om alla är de förklädda andra personer i Sverige, men det finns åtminstone en som heter He-I som tros vara Hedenius Ingmar då. Och så här skriver Kyrklund: nu den här filosofen He-I, vad ska man säga om honom? Han är stor, han är bred, hans beläsenhet är omfattande, hans känsloliv djupt och hans klyftighet höjd över allt tvivel. Är det något hänseende i vilket han icke är rik? Han är mycket förnuftig. I fråga om mänsklig hjälplöshet och förtvivlan hyser han inga överdrivna åsikter. Naturligtvis har han heller inga illusioner. Av himlen gynnade personer har aldrig några illusioner. I medgång och motgång står han där, lika rakryggad och tveklös. Aldrig vacklade grunden under honom, aldrig brast tillvaron samman för honom. Emedan han icke har prövat på godtyckligheten i människans villkor, hur kan han yttra sig om den? He-I talade om känslolivet. Jag sa det till mästaren: ska du inte gå och höra på honom? Kanske är det någonting där som du har glömt. Ma Fuzi satt vid vägkanten med en vissen hundloka i handen och grät. He-I gick förbi och sporde honom varför han gjorde så. Ma Tsi svarade: jag gråter därför att den här vissna hundlokan påminner mig om all världens eländighet. När jag ser den stå vid vägkanten, sölad, ful och meningslös, då måste jag tänka på att allting är en trasa. Då strömmar tårarna från mina ögon. He-I sade: detta är just vad man kallar äcklig sentimentalitet. Det var nog ganska kritiskt, tror jag, mot He-I. Tack så mycket. Vi tackar för dessa inledande ord om Hedenius liv och lite reflektioner runt detta. Och vi fortsätter nu med ett samtal med deltagarna och kan väl antagligen släppa in lite publikfrågor också mot slutet där. Så jag hälsar alla upp. Välkomna upp på scenen igen. Ja, till att börja med, är det några snabba kommentarer kanske på vad ni hörde från varandra så här först? Svante, vill du säga något? Ja, det kan jag väl göra. Det här Willy Kyrklunds angrepp, som ju är roligt naturligtvis och fyndigt skrivet. Men det är ju väldigt, väldigt orättvist mot Ingemar Hedenius, som i verkligheten hade en väldigt stark känsla för det sköra och godtyckliga i människans livsvillkor. Ingemar Hedenius var ju inte den här religiöst oskyldige i den meningen självsäkra personen, tvärtom. Han var, han säger också det själv,
Han beundrar de religiöst oskyldiga, de som inte är drabbade på något vis av religion, de som kan nöja sig med tillvaron i tid och rum och det som kan empiriskt iakttas. Men han själv tillhör ju inte alls den kategorin av människor. Tvärtom, han är ju själv han tillhör själv de religiösa djuren eller de metafysiska djuren. Han är själv drabbad av religionen, och han skulle knappast hålla på att skriva bok efter bok om det inte hade varit på det viset. Och han är väldigt starkt medveten om det där. Han säger ju också på något ställe så här att om jag har någon livsfilosofi så är det absurdismen. Alltså han har en väldigt stark känsla, och det går igenom hela hans författarskap, av det absurda i människans livsvillkor. Och absurdist kan man ju inte bli om man rakt fram nöjer sig med det som är rent naturligt eller naturalistiskt givet. Om man nöjer sig med tillvaron i den naturvetenskapliga tillvaron, fastställbara tillvaron, den är som den är. Den kan varken vara absurd eller icke absurd. Utan absurdismen kommer av detta att man har en känsla av att allting borde vara på något annat sätt. Och Hedenius talar ju också om det där, att han ibland grips av en bizarr längtan att kunna riva hål på verkligheten i tid och rum och hitta en värld av ljus och harmoni någonstans där bakom. Han inser att så kan man inte göra, men han har denna längtan. Han har egentligen alltså väldigt starkt den där medvetenheten av tragiken i livet och i tillvaron som Kyrklund efterlyste. Och jag tror att det är den strängen hos honom. För Ingemar Hedenius så får detta uttryck, när det inte kan få uttryck i religiositet, så blir det snarast i musikalitet. Han hade ju en oerhört starkt intresse för musik och var ju själv en mycket, mycket duktig amatörflöjtspelare. Spelade flöjt i kyrkorna i Gotland på somrarna och i den där stilen. Så att det finns ju en sån ådra hos Hedenius som bidrog till att han hade en så djup känsla till exempel för Gunnar Ekelöfs poesi. Det finns ett drag av mystik, av livsångest och av religiös längtan hos idén. Samtidigt så finns hans intellektuella moral som gör att han inte kan hänge sig åt något önsketänkande. Och där befinner han sig. Jag skriver i slutet av den där boken att han under hela sitt liv sökte efter en försoning med människans livsvillkor, men att han aldrig fann den. Ytterligare någon kommentar? Jo, men det är ju det här som är vårt problem hela tiden. Att man det som Kyrklund gör är ju någon slags hugg i ryggen, vilket ju också sker nu hela tiden. Det var det jag var inne på här. Att humanister och ateister, och de som kritiserar religionen, hamnar i en position där man måste försvara att man har ett känsloliv eller ett själsliv överhuvudtaget. Vilket ju, och av sådana som egentligen inte tror. Men det är det som blir, det kommer att handla om, att man är totalt materialistisk, att man inte, jag menar, jag brukar säga att man kan inte välja att tro om man inte tror. Det är liksom inget val. Och om nu det skulle vara någon poäng med att tro, men det här är ett problem i samhällsdebatten, och där tycker jag att de religiöst oskyldiga intellektuella har en stor skuld, ett stort ansvar. Ja, jag tänkte på P.C. Jersild. Du nämnde någonting om Gyllensten, var det väl, under din framförande här. Och Gyllensten var ju själv, i alla fall många uppfattar honom som närmast ateist, i alla fall i en period. Han blev lite mjukare på slutet sen kanske. I en korrespondensbok med Georg Klein som han gav ut i början på 90-talet, där blev ju de i princip osams om detta. De har en väldigt intressant diskussion om kultur och vetenskap och så först, men mot slutet så är det ett riktigt storbråk egentligen om just kristendomens roll, där Gyllensten verkar ha, även om man så att säga själv inte var djupt troende på något sätt, så ser han kristendomen som någon slags garanti för nästan hela vår kultur och konst och allting. Vad har du för reflektioner runt det? Ja, jag kände ju Lars Gyllensten inte nära, men vi umgicks en del, framförallt på Gotland. Och han blev ju bland annat teologi i hedersdoktor. Och han var oerhört intresserad av att läsa de gamla kyrkofäderna och andra svåråtkomliga
religiösa böcker. Och jag hade väldigt svårt att bli riktigt klok på den här inställningen som han hade, för att samtidigt så var han ju i sina utgångspunkter ganska lik Hedenius, alltså att det här med Gud finns inte och så vidare. Men han hade en paradoxal dragning till religionen, och han var också en person som man inte gärna kritiserade, utan det har ju bland annat Kjell Espmark skrivit om arbetet i Svenska Akademin, att han hade mycket, Lars Gyllensten var teoretiskt mycket tolerant, men i praktiken så var han inte särskilt mycket för att ändra åsikt. Och, men en gång faktiskt så på Gotland, när vi pratade om det här med religion och sånt där, så sa han plötsligt, ja, du kanske har rätt, jag kanske har varit för slapphänt mot de här religiösa personerna. Och det förvånade mig väldigt mycket, eftersom han nästan aldrig så att säga mjukade upp sina ståndpunkter annars. Men han var inte religiös, han var inte kristen, utan han var agnostik eller ateist, jag vet inte vilket han själv skulle ha föredragit. Men han, om man ska vara lite elak, kan man säga att han flörtade ganska häftigt med religionen, framförallt med kristendomen. Om vi kastar ut en ny fråga då innan vi kanske diskuterar Hedenius speciellt. Var kommer det här ifrån då, kanske som Gyllenstens hållning och många andra verkar ha, att man kanske nästan är mer rädd för det man upplever som en aggressiv religionskritik än för religionens avigsidor? Är det så att man tror att religionen på något sätt ändå är en garant för att hålla ihop samhället och för att ha moral överhuvudtaget? Eller var kommer den bedömningen ifrån, även hos människor som själva är sekulariserade? Ja, det vet jag egentligen inte, men jag tror att det hänger samman med det här, den här gamla tudelningen som C.P. Snow gjorde, va, mellan de två kulturerna, att det delvis hänger samman med det. Att vi har naturvetenskap på ena sidan och humaniora-gruppen på den andra då, att de här två inte kan riktigt förstå varandra. Lars Gyllensten var ju både medicinare och humanist i den meningen att han var författare och rörde sig på humanioras område, kan man väl säga. Jag tror att det finns en rädsla då att om man slänger ut kristendomen så ryker, så att säga, åker kulturen med. Va? Och därför så måste man se till att för det är ju onekligen så att kristendomen är en del av den moderna kulturen, har haft ett stort inflytande på kulturen och på sätt och vis har varit kulturbärande på många sätt. Det kan man liksom inte komma ifrån. Va? Men om man då skulle kritisera kristendomen så skulle det uppstå någon slags hål i botten på humaniora då, så att alltihopa åkte ut i slasken på något sätt. Jag tror att det kan ligga där, alltså att samtidigt som man då upplevde, som Nog Gyllensten och även jag själv kan göra, att många naturvetare kan framstå som tämligen fyrkantiga i samtal till exempel om livsåskådning. Så att men ja, jag tycker att det är lite svårbegripligt, hela området. Det fanns väl också en lite förnuftsnihilistisk tendens, åtminstone ibland hos Lars Gyllensten. Åtminstone en del av hans polemik mot Hedenius går mycket längs den där linjen, att han säger att Hedenius tror att man kan argumentera förnuftsmässigt rationellt, till exempel i moralfrågor, men i själva verket så är det bara olika typer av retorik som ställs emot varandra, och det finns inte någonting annat än olika retoriska hållningar. Så han kan ibland, Gyllensten kan i en del texter säga saker som påminner om det som blir det postmoderna debattklimatet 10 eller 20 år senare. Alltså en väldig skepsis emot förnuftets och vetenskapens anspråk, sådana de formulerades av sanningsanspråk, sådana de formulerades till exempel av Ingvar Hedenius. Jo, men det är väl riktigt, va? Men han hade inte mycket till övers för postmodernismen, det kan jag väl säga. Utan han var på sitt sätt en nästan hyperkritisk person när det gällde sanningsbegrepp och sånt. Va? Men samtidigt, precis som Hedenius, de var ju komplicerade personer. De hade liksom, ibland kunde man tro att både Gyllensten och Hedenius, så att säga,
fanns i olika lådor. Va? Så att det fanns en Hedenius i ena skokartongen och sen fanns en annan del av Hedenius i en annan kartong. Och likadant lite grann med Gyllensten, att de, hur intelligenta, hur bildade och belästa och allt möjligt de var, så hängde de inte riktigt ihop. Va? Det är väl så med många väldigt begåvade personer. Ja, det får man ju hoppas egentligen att de inte gör, för det, då är man ju, då kan man ju vara livsfarlig om man hänger ihop. Jag tror att PC, du har rätt där, den här tron att kulturen åker ut på något sätt om man tar bort kristendom. Alltså, tanken svindlar att ingen längre skulle hålla på med kristendom, tror jag. Att det är en omöjlig tanke. Det är bara det att jag tycker inte man behöver ta bort. Det bästa vore om folk bara slutade tro att det hade någon bäring på verkligheten som sanning. Jag tycker att vi ska använda kristendomen som man använder grekiska gudar. Alltså för att som metafor och förklara, se likheter med hur vi har det i våra liv. Och så kan man titta där är ett spännande citat som liknar precis det här. Som man kan använda Orfeus och Eurydike-myten och sådär. Det är ju ingen som tror att Orfeus har dragit upp henne ur underjorden bara för att det kan användas väldigt bra som en liknelse för när man inte kan släppa taget och sånt, eller när man inte kan sluta kontrollera saker. Men sen tror jag också att det finns ett hat mot tydlighet bland kritiker och intellektuella. Så att vara tydlig är skrämmande. Det skrämmer, för att det ska hela tiden vara någonting gåtfullt kvar i det mesta. Ja, en bok som kanske var egentligen den mest kända som tog upp det problemet, så att säga, och som inte har samma uppfattning som humanisterna då, det var den bok som heter Humanism, kort och gott, av Alf Ahlberg, som kom strax före Hedenius bok. Den kommer ut 46-47 någonting. Men för honom är ju humanism då någonting som måste vara grundat i kristendom, helt enkelt. För annars blir det, ja, mister han hela sitt stöd, helt enkelt, och blir någon slags oförankrat, helt enkelt, hos människan. Då litar vi inte på att människans intellekt, så att säga, skulle räcka, utan det måste vara någonting annat. Men okej, vi kan väl lämna just den delen då. Om vi tar Hedenius, ska vi säga, stil och sådär, och det är många som har kritiserat honom för den då. Svante var inne på här någonting om, alltså, retoriken om slaktfärdig boskap och sånt där, och i den här boken Helvetesläran har ju ett väldigt kraftfullt språk som väl många uppfattar som onödigt provocerande och sådär. Så att även som ateist så kan man kanske reagera för att varför la han upp det på det sättet, så att säga. Har det här med att debattklimatet och kyrkans makt var så mycket större för 50 år sedan, så man förstår inte riktigt det idag, eller överdrev han, eller hur analyserar du det, Svante? Jag tror att han själv kommer att inse att hans språk inte alltid var maximalt effektivt. När det gäller boken om helvetesläran som du talade om, så finns det privatbrev där han säger att jag borde ha anlagt en annan ton. Det hade varit mycket, mycket mera. Istället för att vara aggressiv borde han ha varit mild sorgsen eller någonting i den stilen i sin hållning. Och det kan väl ligga någonting i det. Ibland var han som polemiker effektiv, men det var kanske inte på grund av de här hårda, aggressiva formuleringarna, utan snarare när han kunde briljera med sin glänsande logiska förmåga och sin litterära talang och sin kolossala lärdom. Visserligen så tyckte Ingemar Hedenius illa om lärdom, och han uttalade sig alltid hånfullt om lärda personer, men han var ju själv en utomordentligt lärd man. Det ska man ha klart för sig, inte minst teologiskt. Han älskade att läsa teologi. Han beskriver det ibland som sin lyckokänsla när han förbereder de stora angreppen i tro och vetande eller helvetesläran. Här sitter jag ända upp till halsen i humbug och gottar mig ungefär. Han
Han hade en sorts, och det hänger säkert samman också med det här som jag sa, å andra sidan, att kristendom, det fanns någonting där, det fanns de här fantomsmärtorna efter den försvunna religionen. Någonting som drog honom, det var inte bara att ge sig på humbug, utan det fanns också någonting annat som drog honom till detta och fick honom att läsa. Han reste till, när han var emeritus, så gjorde han en lång resa till Tübingen där han satt och rikt försedd teologisk bibliotek och studerade de här tjocka tyska luntorna. Ingmar Hedenius var ju trots allt som alla på den tiden väldigt tyskorienterad, väldigt inläst i tysk teologisk, filosofisk litteratur och också tysk skön litteratur. Alltså han har häpnadsväckande med många Goethe-citat. Han var en lärd man trots att han ogillade lärdom i princip. Han framhöll ständigt att bildning inte har läst många böcker utan att ha ett sunt omdöme om vad som är sant eller falskt. Och det är det kanske, men själv hade han läst väldigt många böcker. Och det var naturligtvis en styrka. Han hade de här referensramarna, han hade en klangbotten, han hade ett register som gick långt utöver enbart det filosofiska. Jag nämnde hans intresse för skönlitteratur, poesi, musik, och allt detta kan han ju ta in i sina resonemang på ett väldigt intressant sätt. Ja, nej, jag tänkte bara skulle säga någonting om hans snärtighet i stilen och hans elakhet kanske. Och det här är ju någonting som jag tror att nästan alla professionella skribenter brottas med. Alltså kom man på en riktig jävlighet mot någon som man inte tycker om, så är det väldigt svårt att stryka den, va? Därför att det ligger sån glädje i det här med att komma på den rätta formuleringen. Och ofta så är det ju, det är ju så att det är mycket lättare att skriva kritik än att hylla någon, va? Och så att den negativismen och formuleringskonsten på något sätt samverkar till att man kanske släpper iväg en och annan elakhet som det hade varit klokare att låta bli. Ja, det var lite grann om stilen också då. Det som vi var inne på lite grann innan också här då, att de som försvarar kristendom och så menar att religionskritiker och ateister, och det är det som förekommer även i debatten idag, att man kanske i och för sig har rätt på just de här kunskapsanspråken, men att man saknar någonting. Men det verkar ju även som Hedenius erkände det på något vis, eller han hade någon slags dragning åt, inte mystik kanske, men den här helhetskänslan, någonting i kristendomen. Så han var inte helt... Han kunde möta kristna på ett plan, vad jag förstår. Ja, många kristna var ju glada över att någon skrev om kristendomen. Alltså det är klart att många gillar den här tro- och vetandedebatten. En jättedebatt som handlar om kristendomen. Och det är ju så med alla debatter, att de attraherar ju människor både för och emot. Den värsta faran för de kristna, det är ju inte sådana som ni som flyger på dem, utan det är de som är totalt likgiltiga, bara rycker på axlarna och går förbi, va? Så att det finns säkert många kristna som tycker att ni är ett alldeles utomordentligt sällskap, av det skälet att ni försöker hålla frågan levande. Och det gjorde ju Hedenius, så det är klart att han, att man kunde reagera precis som han reagerade, både för när det gäller Kierkegaard, både attraherades och repellerades, så kunde människor både attraheras och repelleras av Hedenius, men väckas till intresse för de här sakerna av det som han skrev. Han gjorde ju frågan om kristendomens sanning till en viktig fråga. Ja. Vi har tidigare en äldre medlem hos oss som har varit väldigt aktiv i förbundet under många år och som själv har teologisk utbildning. Han sa någon gång på 80-talet någonting sånt där om religionsdebatten och de som då började kritisera Hedenius, att
De gjorde det på ett sätt som de aldrig skulle ha vågat så länge han levde, så att säga. Men var det så i, kanske inte på den politiska debatten då, där han så att säga blev utfryst, men när det gällde religionskritik, att han dominerade så mycket att folk helt enkelt var rädda för honom och vågade inte komma in i den diskussionen så länge han levde, helt enkelt, för de var rädda på vad de själva skulle få tillbaka då? Ja, alltså de som hade blivit utsatta för personliga angrepp av Hedenius var ju ofta rädda för honom. Ett bra exempel på det är ju sedermera teologiprofessorn Jarl Hemberg, som skrev en doktorsavhandling om Uppsala skolan och också om Hedenius, där Hedenius opponerade extra med en mördande, fruktansvärd kritik. Delvis rättvis, delvis orättvis skulle jag säga, men mördande. Och det där tror jag skadade, trots att Hemberg fick docentbetyg och blev professor, så tror jag att det var ett trauma som satt väldigt hårt i honom. Jag minns när jag skrev en bok som kom ut 1984 som hette Från Hägerström till Hedenius, om den moderna svenska filosofin. Det var mitt första nappatag med Hedenius, så att säga. Det handlade om honom som filosof. Den kom ut 84, Hedenius dog 82. Jag minns just att Hemberg, när han hade sett den där boken, kom fram till mig och sa lite avundsjukt sådär: ja, du har en förskräcklig tur. Jävla tur, sa han nog inte eftersom han var teologiprofessor, men du har en våldsam tur att Hedenius är död. För att han menade att annars hade Hedenius mördat mig, och det är väl mycket möjligt att han hade, om han hade varit i farten då. Men han var alltså borta sedan två. Tyvärr gjorde det att jag träffade Hedenius flera gånger, men jag hann aldrig göra någon intervju med honom inför den boken. Jag undrar, Svante, kanske du vet, det här med att han uppfattades som en kulturradikal och vänsterman, och att vänstern idag är helt ointresserad av religionskritik i stort sett, och att vänstern är apologeter, tycker jag, och relativister och så. Kan det vara så att på hans tid så var kyrkan ju, det var ju då en överhet? Det stod för en överhet, biskoparna och hela tron och kyrkans ställning. Medan idag uppfattas inte religionen alls som uttryck för en överhet. Och att vänstern är bara intresserad av att kritisera det som är en överhet. Ja, men så är det naturligtvis. 1949 så var ju Svenska kyrkan fortfarande ganska imposant. Och den var ju en del av ett etablissemang och av en överhet. Alltså, man måste säga att biskoparna och teologiprofessorerna hade en annan ställning, en annan pondus. De hade ju också många kända, även internationellt kända och glänsande företrädare. Hedenius upplevde absolut kyrkan som en del av ett borgerligt etablissemang som han kritiserar. Jag nämnde i förbegående hans kritik mot ordensväsendet som liksom går hand i hand med hans kritik mot kyrkan, mot monarkin och så vidare. Så han var ju en sorts klassisk kulturradikal av ett slag som naturligtvis inte kan finnas idag, därför att förutsättningarna är helt annorlunda. Men jag kan också lägga till att redan under 60-talet så fanns det ju ganska tidigt folk inom vänstern som ville kombinera marxism, kommunism med kristendom. Det kan låta lite konstigt, men den linjen kom ju fram ganska tidigt. En exponent för den var Elisabeth Hermodsson, poet och religionsdebattör och filosofidebattör. Elisabeth Hermodsson, som bland annat skrev boken Rit och revolution, som kom ut 1968. Och hon attackerade ständigt Hedenius. Han var en av hennes favoritmåltavlor, och han reagerade med stor ilska. Talar om Elisabeth Hermansson som en råbarkad lögnerska och i den där stilen. Så att den diskussionen kommer fram ganska tidigt, trots allt. Men är det då för att, är det Hedenius, tack vare Hedenius som det inte längre är en överhet, för att han vingklippte dem totalt, och därför kan inte vänstern idag kritisera? Kan det vara så? Jo, det kan vara så. Det är ju också så att många av de här som blev framträdande
inom den nya vänstern då på 60-talet och på 70-talet, de hade ju ofta i yngre dagar en sorts Hedeniusperiod. Alltså, de radikaliserades delvis under Hedenius, ibland Tingstens inflytande i en sån här kulturradikal riktning, kontra etablissemanget och överheten. Och sen gick de vidare i nästa steg och förnekade sina tidigare idoler som Hedenius och var besvikna på dem därför att Hedenius inte följde med i kritiken mot USA och USA-imperialismen och mot kapitalismen och allt detta. Alltså det är en reaktion som finns ganska mycket i den tidens debatt, och det förs också, var Hedenius någon som liksom beredde vägen på något vis för den här nya vänstern som sen blev hans motståndare, och det kan finnas någon sorts dialektik där som naturligtvis var plågsam för Hedenius. Ja, alltså när det gäller den intellektuella vänstern som var i farten på 60- och 70-talet, så är det ju faktiskt så att ganska många av dem har gått hela vägen från marxism till katolicism, va? Att man har gått från den ena fundamentalistiska uppfattningen till den andra. Det är väldigt många av mina jämnåriga som numera är religiösa och kristna på olika sätt. Och Göran Skytte är väl ett exempel som har vandrat hela vägen. Va? Och det finns faktiskt flera andra. Och Horace Engdahl talade om häromdagen att han trodde på Gud. Anders Borg talade om, han är visserligen inte gammal vänster, men han sa också att han trodde på Gud. Alltså det så finns det en reaktion mot gamla vänstermänniskor som liksom måste protestera mot sin ungdoms vänsterförvillelse, och så blir de religiösa. Och sen så finns det här att det på något sätt är kikt att vara kristen. Man ska säga det. Ja, jag tror på Gud. Som Bengt Olsson skrev i DN, att jag är så trött på det där att alla tjatar om teodicéproblemet. Jag tror på Gud, punkt. Va? Det här är faktiskt en ganska märklig rörelse i det svenska kulturlivet. Och som jag uppfattar som opportunism, alltså, men det kanske inte andra gör. Det kan också möjligtvis vara ett gemensamt drag mellan kommunism och katolicism, och att personerna egentligen inte har förändrat sig, utan de har liksom så här bara fortsatt. Ja, men det är en slags opportunism, kan man säga. Jag tänkte dra fram perspektiven lite grann både bakåt och framåt här, och innan vi släpper in några publikfrågor. Hedenius som sagt verkade främst då med sin religionskritik slutet på 40- och under 50-60-talen. Men inte så långt innan dess var det ju farligt att bedriva religionskritik i Sverige. Om vi går lite grann längre, slutet på 1800-talet och början på 1900-talet, hade vi ju Viktor Lennstrand, Knut Wicksell och många andra som till och med fick fängelsestraff och sånt där. Och hade Hedenius skrivit, jag vet inte, 30-40 år tidigare, så hade han hamnat i fängelse för den här boken, va? Ja, det tror jag inte. Det är lite, alltså det fanns ju ett fängelsestraff för hädelse, och det är lite grann samma frågeställning som vi har idag med islam, när det gäller diskussionen kring islam. Men hädelse är ju då att skymfa religiösa symboler eller föreställningar, och det gjorde ju inte Hedenius. Det finns egentligen inte något hädande i det som han skriver. Det är en uppgörelse med kristendomen, det är inte en uppgörelse med Gud egentligen. Och faktum är att ser man på början av 1900-talet, så kunde ju en skribent som Hjalmar Söderberg, som ju precis lika kristendomskritisk och kristendomsfientlig som Ingemar Hedin, verkar utan att någon kom på idén att man skulle ställa honom inför rätta. Så att det skulle ju även då till ganska grova saker om man verkligen skulle hamna inför rätta. Man kunde göra det som Hjalmar Branting och Axel Danielsson gjorde, men då är det ju ytterligare några decennier tidigare. Jag en parentes på det där med Horace Engdahl. Jag tror att han tycker att det är kultur, alltså det, man är mer kulturell, tror jag, om man är mer intellektuell på sätt. Mm. Det är något, det är att man är okulturell om man inte har en tro i dagens läge. Man upplever artister som ignoranta, helt enkelt, eller? Ja, entoniga. Alltså därför att det här med sanning och det spelar ingen roll efter postmodernismen. Det är inte viktigt.
Men det här har då gått i vågor och sådär. Alltså Hedenius tog den här uppgörelsen då för 60 år sedan. Sen har religion inte varit så mycket i debatten under 70-80-talet och så. Men det har kommit då en väldig våg här nu på, ja, först på 2000-talet egentligen. Ibland talas det om de nya ateisterna. Vi har alltså Christopher Hitchens, Richard Dawkins, Sam Harris och andra till exempel. Och Michel Onfray i Frankrike eller Christer Sturmark här i Sverige till exempel. Som just knyter an till tro- och vetande debatt. Och som också gör det delvis på ett sånt här sätt som många då uppfattar som just väldigt, som en väldigt attack, väldigt aggressivt, där man kritiserar sig på sanningsfrågan och vetenskaplighet men glömmer de här andra sidorna av religion som många då uppskattar. Är det här ett behov som helt enkelt kommer och går bara, eller är det något nytt som har hänt i den här vågen och skiljer den sig mot Hedenius, eller skulle han platsa bland de här nya författarna så att säga? Ja, men det, ja, att det går i vågor, det är väl alldeles uppenbart. Men det är väl också så att politiken har på något sätt havererat lite grann. Att vi hade en vänstervåg som, och sen så kom, blev kritiken så stark så att det gick inte att kalla sig kommunist längre för många av dem som gjorde det. Va? Och samtidigt så gick politiken ganska mycket mot mitten. Och då tycker inte jag det är så konstigt då att mycket av fokus flyttar över till livsåskådningsområdet, därför att det är ändå det som till slut är grunden för de politiska uppfattningarna. Det grundas ju i livsåskådningsfrågor. Så att man tar liksom ett steg tillbaka när det inte längre finns några tydliga stridslinjer kanske som det fanns förut längre. Och då tar man ett steg tillbaka och intresserar sig för livsåskådningsfrågor. Eller också är det bara det liksom att den här pendelrörelsen, även om den inte är regelbunden, så är den på något sätt oemotståndlig. Förr eller senare kommer en reaktion. Det kommer säkert en reaktion mot det här också som vi håller på med nu. Och sen har det ju då förstås kommit in något fundamentalt nytt, intressant, med muslimsk invandring och med islamfundamentalismen och med islamterrorismen och detta. Det existerade ju överhuvudtaget inte. Det fanns ingen muslimsk invandring i Sverige på Ingemar Hedenius tid. Och det är inte något som han, när han talar om tro och vetande, när han talar om tro så är det den kristna tron. Det är inte problematiserat överhuvudtaget. Islam spelar överhuvudtaget ingen roll för Ingemar Hedenius. Judendomen gjorde det naturligtvis. För judar fanns ju i Sverige vid denna tid. Och det. Men någon diskussion om islam och islamsk fundamentalism finns ju inte alls. Så att på den punkten har ju förutsättningarna för debatten ändrat sig kolossalt mycket. Ja, ytterligare någon kommentar här? Nej, då släpper vi gärna in publik då. Jag har redan noterat några stycken här. Tyvärr var det inte någon mikrofon framlagt här, men jag får försöka upprepa de frågor som ställs så att alla kan få med sig dem. Jag tror det var Lars Bern som anmälde sig tidigt. Har du din fråga? Kan du sätta över den? Ja, visst. Jo, jag skulle vilja ställa en framtidsfråga, framförallt riktad till PC. Jag har ju den hypotesen att vårt behov av att tro på en gud är genetiskt betingat. Att det har att göra med vår självbevarelsedrift. Vi vill kunna rationellt förklara saker som händer omkring oss. Och när vi inte hittar någon förklaring i vårt vetande så tar vi till gudar. Jag menar, i den fornnordiska mytologin så begrep vi inte varför det blixtrade, och då kom vi ju på det att det är guden Thor som åker omkring uppe på himlen och slår med sin hammare och så blir det blixtar. Och förlänger man det där så kommer man ju in i de monoteistiska religionerna som förklaringsmodell för sånt som är oförklarligt. Och om det nu visar sig, nu när vi har börjat kartlägga det mänskliga genomet, att vi kan i stort sett peka på de genkombinationer som ligger bakom vårt behov av att ta till gudaväsen för att förklara saker i tillvaron, och vi vetenskapligt kan kanske till och med få evidens för det här, hur kommer det att påverka tro- och vetandedebatten? Därför den borde ju då rimligen komma in i ett helt annat skede. Ja, nej, men jag håller med dig. Jag tror också att det finns en hos de allra flesta människor som är då en mix naturligtvis av genetik och kultur och allt möjligt. Det här med att hitta sammanhang och förklaringar och
auktoriteter och när man är i nöd helt enkelt, att ha någon att rikta sin be om hjälp hos. Va? Jag tror att det är för mig djupt mänskligt att göra det. Sen och det, jag menar, de kulturer som har försökt avskaffa religionen, som Sovjet och Nordkorea och vad det är för någonting, då blir det ju istället så att de här politiska ledarna kommer att bli gudagestalter. De blir så att säga ställföreträdande gudar eller frälsare. Så att det här, själva beskrivningen tycker jag är alldeles riktig. Men sen det här med då vad genforskningen kommer att komma fram till, och jag kan föreställa mig, alltså det finns ju då undersökningar som säger att man skulle kunna kartlägga religiösa upplevelser, på att avläsa hjärnan på något sätt, va? Det kan man kanske göra, men steget därifrån till att gå in och titta i den här enorma arvsmassan som vi har och som många andra har, och eventuellt sätta igång och plocka det där, det tror jag är, det är ännu avlägsnare än science fiction, och jag hoppas att vi aldrig kommer dit. Men däremot så tycker jag inte att det förringar, jag menar, om det finns en genetisk förklaring till ett beteende, det tycker inte jag förringar det beteendet. Det blir inte mindre intressant än om det hade varit en kulturell förklaring. Jag gör ingen skillnad på det faktiskt. Ja, nu har vi tydligen fått fram en mikrofon också. Det var Hans-Ivan Bratzen som hade anmält sig. Den motståndare som Hedenius hade, det var ju naturligtvis Svenska kyrkan. Och ni har nämnt nu både muslimerna framförallt och lite grann katolska kyrkan. Katolska kyrkan är fortfarande idag en ganska tydlig motståndare, vilket ju knappast Svenska kyrkan är. Den religiösa rörelsen inte har nämnt, det är ju den evangelikala kyrkan, som ju på något sätt har tagit över efter den svenska kyrkan, helvetesläran med mera. Hur ser ni på den idag, och vad är det för strategi som ni skulle föreslå för att attackera den här rörelsen som växer starkt i Sverige och framförallt då växer internationellt? Ja, det var väl mer ett förbeseende att vi inte lämnade Livets ord eller någon annan av de här församlingarna, men det är väl allmänt bekant liksom att vad de håller på med, och att det är en stark rörelse inte bara i Sverige utan också, inte minst i Sydamerika, där man tränger ut katolikerna. Ja, frågan är hur man ska hantera de här fundamentalistiska kristna, och det där tycker jag är svårt, va? Därför att vem kan de, om de överhuvudtaget lyssnar på dem, vem lyssnar de på då? Lyssnar de på ateisterna? Det tror jag inte. Utan det är där som jag var inne lite grann på det, vilka är våra fiender, vilka kan vara våra tänkbara vänner. Är det så att de fundamentalistiska kristna är mer benägna att lyssna på andra kristna då, som skulle KG Hammar ha lättare att prata med Livets ord än vad jag skulle ha? Det, jag vet inte om det är så, men jag kan tycka att vi har ett gemensamt ansvar så att säga. Låt säga de KG Hammar kristna och humanisterna, att om det här vore en väg att komma åt fundamentalismen, så tycker jag att det kanske var en väg som man skulle pröva, att man inte får vara så jädra renlärig så att man kastar ut alla som kallar sig för kristna, för att då kan det hända att man missar en chans här att komma åt fundamentalisterna. Men det här är spekulationer, men jag tycker att det är en oerhört viktig och angelägen fråga. Någon mer kommentar? Vi har ytterligare ett par som har tecknat sig på listan här. Alice Wollner sen. Tack. Väldigt intressant artikel i Guardian idag. En intervju med Richard Dawkins. Han är 67 år. Han går i pension den här veckan från Oxford. Och jag antar att det var Guds vilja att jag råkade säga den precis innan jag gick hemifrån i morse och tryckte ut den.
Mycket som är intressant i det, men jag vill bara referera en sak. Och det är att han får frågan om vetenskap håller på att förlora kriget med religion. Och han ser tendenser. Och han får frågan om tidigt i sin karriär om hur utbildningen var runt vetenskap. Om det var det som är problemet, att det är mindre utbildning eller sämre utbildning idag än det var då. Nej, det är att ungdomar i många fundamentalistiska hem, de får sådan uppfostran att inte tro på vetenskap, att tro på kreationismen som kommer att diskuteras senare. Och det är en kamp som vi måste ta. Och det var en fråga där, jag tror det var Nadine som pratade om vad skulle Hedenius ägna sig åt idag. Och det kanske skulle vara just den här frågan också. Ja, alltså då, när man har sagt, som några har varit inne på tror jag redan tidigare, om man uppfattar Hedenius och trovetandedebatten som föråldrad och inaktuell och ointressant, så beror det ju inte nödvändigtvis på att man tror mer på tron idag, utan väldigt ofta beror det på att man tror mindre på vetandet. Alltså att man upplever den syn på vetandet som Ingemar Hedenius företrädde, där han ju menade att det finns en vetenskaplighet, att det finns en vetenskaplig ståndpunkt, åtminstone i många frågor som man bör hålla sig till. Att vetenskapen är något som man bör tro på och sätta tilltro till. Att det finns någonting sådant som en sanningsfråga, etc. etc. Det är ju de övertygelserna hos Hedenius som många idag tycker är förlegade och omöjliga. I Sverige är inte i första hand kreationister, för de har vi väl inte så jättemånga av här, även om det säkert finns en och annan. Utan det är ju mer i den allmänna kulturdebatten en vetenskapskritik. Postmodernismen har nämnts, men det finns ju en mycket bredare vetenskapskritik som ifrågasätter både naturvetenskaperna, tekniken, men också humanvetenskaperna och samhällsvetenskaperna. Alltså ett förnekande av att vetenskapen och vetandet har någonting att bidra med. Och det är klart att det kulturklimatet har ju förändrat förutsättningarna för en tro- och vetandedebatt på ett ganska djupgående sätt. Ja, där erkänner man väl överhuvudtaget inte tro och vetande problemet, utan det snarare handlar om tro eller tro då i det fallet. Det har gått över mot det. Ja, Dan Larhammar hade en fråga också. Ja, jag har en fråga om Ingemar Hedenius och vetenskapen. Men först måste jag berätta en liten anekdot om Lars Gyllensten, apropå det som PC sa förut, att han flörtade med kristendomen. Det var så att jag skrev ju några artiklar om neuroteologi och uppenbarelsens neurobiologi sommaren 1999 i Svenska Dagbladet bevars. Och efter det så ordnades en paneldebatt på Sankta Katarina stiftelsen där Lars Gyllensten och jag och någon till medverkade. Och i sin avslutningsreplik så sa då Lars Gyllensten att, vackert poetiskt, människan är den klaviatur på vilken guden spelar. Vilket förstås väckte bifall och jubel i hela församlingen där. Vad han sa var ju inget annat än att vi människor är marionetter. Men det var tydligen vad folk ville höra där. Så till min fråga. Det kom ju flera biografier om Hedenius här om året. Och Johan Lundborg skrev en av dem som nämndes här. Och i samband med det så hade Lundborg en artikel, jag tror det var i Dagens Nyheter, där han sa att Hedenius argumentation nu var överspelad av upptäckter som hade gjorts inom vetenskapen. Och jag skrev då till Johan Lundborg och frågade exakt vilka upptäckter det i så fall skulle vara. Och han svarade mig då per e-post, läs min bok. Och jag har inte förmått mig till att göra det, men jag skulle vilja fråga panelen. Vet ni vad Johan Lundborg menade med detta? Var det det allmänna postmodernistiska flummet, eller var det någonting inom vetenskapen som skulle ha förändrat något i Hedenius argumentation? Ja, jag har ju läst den boken.
Och jag är ju inte helt... Alltså Lundborg är ju en duktig person. Han ger en väldigt bra översikt över hela den där debatten. Jag tycker inte att han är särskilt vass som filosof. Och han har en massa resonemang där som jag inte tycker håller. Jag har försökt övertyga honom om att de inte gör det i energiska samtal redan innan han publicerade. Men han återkommer till samma dumheter i alla fall när han når trycket. Så han har inte imponerats av mina argument och jag imponeras inte av hans. Vad menar han? Jag tror att Johan Lundborg är en elev till Anders Jeffner, alltså Uppsala teologen Anders Jeffner. Och Anders Jeffner sin tur var elev till Ingemar Hedenius. Och Jeffner är väl den som har formulerat det smartaste teologiska försvaret till Hedenius. Han hade ju den fördelen framför Lundateologerna och andra som var verksamma 1949. Han hade den fördelen att han faktiskt begrep Ingemar Hedenius religionskritik. Han hade liksom lärt sig den ur Hedenius egen mun. Och han har ju alltid haft en väldigt stor respekt för Ingemar Hedenius. De hade ett ganska vänskapligt förhållande. Så han försökte då formulera ett svar till Ingemar Hedenius, som Hedenius i sin tur inte har svarat på, men Mats Furberg, en annan filosof, har svarat. Och där går den religionsfilosofiska debatten vidare. För det är klart att allt det som Hedenius säger religionsfilosofiskt sett i tro och vetande kanske inte ter sig helt och hållet hållbart. Jag menar, filosofin som alla andra vetenskaper förändras ju. Det som ligger mer än 50 år tillbaka i tiden, det är klart att det finns saker och ting som ingen modern filosof, modern analytisk filosof, skulle uttrycka på exakt samma sätt som Hedenius gjorde då. Det behöver ju inte förringa kritiken. Det är nästan en självklarhet att filosofiska ställningstaganden och formuleringar förändras i några avseenden under en så lång tid. Annars vore det ju fullständigt bedrövligt med filosofin som vetenskap om så inte vore fallet. Va? Men jag tycker inte att man kan, som Johan gör, hänga upp någon sorts försvar för apologetiken eller för de som på sin tid försökte försvara sig mot Hedenius angrepp på det. Han försöker göra detta. Alltså det religionsfilosofiska utvecklingen, religionsfilosofiska nya argument som han hänger upp det hela på. Och jag håller med om att det har skett en utveckling inom religionsfilosofin. Jag tycker inte att den nödvändigtvis ger Hedenius motståndare rätt i så väldigt mycket högre utsträckning än de hade 1949. Men det får ju vara en bedöma. Jag menar, det är ju ingen självklar... Som alla filosofiska debatter, de avslutas ju aldrig, de fortsätter. Det är inte så att du kan säga nu är frågan avgjord och vi kan dra ett streck. Så är det aldrig inom filosofi, utan det pågår i all oändlighet. Årtionde efter årtionde, århundrade efter århundrade, årtusende efter årtusende. Det får vi nog leva med. Jag vill bara säga att även om Hedenius skulle ha formulerat sig på något sätt som inte idag man skulle göra, så gör ju inte det att kristendomen får rätt av det. Ytterligare ett inlägg, Christer Surmark. Bara en kort fråga, delvis besvarad, men jag skulle vilja fördjupa den på en viss punkt. Svante, du som så att säga verkligen har studerat debatten, hur den löpte när Hedenius var aktiv. Vad skulle du säga är likheterna och skillnaderna mot dagens debatt? Du menar inte så mycket till innehåll, alltså islam eller inte, utan jag menar till dess retorik, till dramaturgin, till känslouttrycken, tonläget i tv, radio och tidningssidor idag jämfört med Hedenius. Vad är skillnaderna och vad är likheterna mellan då och nu? Ja, om du ser på dramaturgin så tror jag den viktigaste likheten är att Hedenius utmanade och fick svar från ett tungt etablissemang.
Där kom ju ändå biskop efter biskop, teologiprofessor efter teologiprofessor. Det var Anders Nygren och det var Gustav Aulén och det var Torsten Bolin och den ena efter den andra. Och de var ju inte några puttefnaskar vare sig i sin status och sitt anseende eller intellektuellt. Alltså de redde sig väldigt dåligt i debatten mot Tidenius, men det hänger samman med det här som jag... Det berodde inte på att de var dumhuvud, utan det berodde på att de faktiskt var underlägs... De var sämre rustade i filosofin än vad han var. Han var ju en specialist på filosof, han förde på filosofi, han förde debatten på hemmaplan och så. Men det var ju inte några intellektuella dvärgar på något sätt, utan de var ju ganska imposanta, och det var ju det som var så roligt med hela debatten. Alltså att Hedenius kunde, det var ju det som jag själv och säkert många andra som gymnasister älskade hos Hedenius, hans uppkäftighet, hans fräckhet mot auktoriteterna, att han inte lät sig imponeras av de här ibland världsberömda figurerna som hade alla möjliga fina sociala och andra positioner, utan han angrep ju dem med tjuvpojkslynne fullständigt, och det där tyckte man ju som gymnasister sist var fantastiskt roligt. Likheterna har jag varit inne på. Och det står jag fast vid, att jag tror att de är rätt stora. Att författarna vill och poeterna vill säga att ja, men det finns så mycket annat. Och så det jag var inne på förut. Jag tror att det handlar om det här som vi också har varit inne på med vetenskapssyn och vad vetande är, va? Att det har spritt sig en relativism som gör att de här motsatserna tro och vetande då blir mycket grumligare än det var på Hedenius tid. Jag tänker lite grann på emellan de här nya diskussionerna som har varit nu på 2000-talet och Hedenius tid, och som kontrasterar väldigt mycket mot den nivån då som Hedenius hade kunnat debattera på. Det var ju Alvar Ellegård som ville diskutera Jesus existens som historisk person på 90-talet, när han kom med en kontroversiell bok 1992. Och han var ju ändå själv professor och forskare, men han blev totalt nonchalerad. Det finns inte en enda teolog i landet som ville ställa upp och diskutera den här frågan med honom. En liten kort publikfråga till då innan vi tar paus här för att gå vidare i programmet senare. Carl-Johan Kleberg. Ja, när man funderar över liksom bakgrunden till religionens framgång eller religionens ställning i världen, så kan man ju använda olika vetenskapsmetoder. Och vi ser ju den filosofiska metoden som Hedenius har gjort. Jag har blivit mycket intresserad av den forskning som heter World Value Studies, som försöker på ett internationellt komparativa studier se var finns jordmånen för religionen. Och det som de, om man ska förenkla det väldigt mycket efter de studier där man studerar religionens, vad ska vi säga, praktiska konsekvenser i att be och att besöka en helgedom, så finner de då att de ställen, de delar i världen där religionen har sin största förankring och framgång, det är där man kan säga att där man helt enkelt har en låg levnadsstandard. Och deras förklaring är att det är den existentiella osäkerheten som är en grund för religionen. Och det var vad P.C. Jersild talade om här också, behovet av förklaringar. Och de förklaringarna blir ju, det behovet blir ju mycket starkare om man lever under vad heter det, hot ifrån översvämningar och sjukdomar och allt sånt. Jag tycker det är man behöver många förklaringsmodeller för religionens kraft här, och det tycker jag är viktigt. Och då är en slutsats är ju då att en välfärdsstatens länder, det är ju där som sekulariseringen har gått längst. Det är ju en intressant tanke att välfärdsstaten som religionens fiende. Ja, någon synpunkt på det?
Ja, men det är väl klart. Man kan ju också uttrycka det så att sekulariseringen har någonting med moderniteten att göra. Att modernitetens framväxt i västlandet från 1700-talet och framåt med upplysningsfilosofin och så vidare och så vidare. Och naturvetenskapens olika segrar. Det går ju tillsammans med en religionskritik som kanske inte utrotar religionen, men som mildrar den. Alltså den religion som har gått igenom upplysningens stålbad, så att säga, den blir ju inte fundamentalistisk, intolerant i den gamla förmoderna meningen, som fortfarande lever kvar i, säg, Saudiarabien eller på sina håll i världen där det råder vad vi skulle kanske tycka är ganska förmoderna förhållanden. Så visst finns det ett sånt samband mellan modernitet, modernisering och en radikal förändring av religionens roll, om man nu ska kalla det sekularisering eller om man vill välja något annat ord. Jo, jag hörde faktiskt just på radio igår en liknande tankegång. Det var väl Människor och tro var det väl i P1, där det finns afrikanska missionärer som försöker i Sverige att omvända oss från sekularismen. Och en av dem beklagade sig just över att svenskarna har det helt enkelt för bra. Det är därför man har gått ifrån Gud. Så att de hade insett det problemet. Då vill jag tacka alla deltagare här och publiken för sina frågor för den här delen i sessionen. Och med en liten gåva också till våra medverkande. Tackar. Den är ifrån vår humanistshop, en handgjord anteckningsbok. Så ni får se på sen. Okej, vi har en liten förskjutning i programmet då mot vad jag nämnde först, ja. Så jag ber er att försöka vara tillbaka till 14:45 nu då, vi tar en paus nu och så går vi vidare i programmet efter det. Tack så mycket.